Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Jag försöker vara lite tyst för Sebbe sover. Idag ska vi hämta nycklarna och kolla på lägenheten för första gången. Så jag är jättetackad. Selma har varit väldigt jobbig i natt. Så jag har varit vaken sedan 4 ungefär. Så nu så tänkte jag att jag skulle spela lite Sims. Och typ vid 9-10 så ska jag väcka Sebbe. Och allting vi ska ha med oss är liksom i bilen och så här. Så vi behöver inte göra så mycket utan vi behöver bara köra ner dit. Och sen senare idag så kommer Sebbes pappa med ett släp som vi har fyllt. Och ska vi bära upp till lägenheten. Jag ska göra lite fokus. Här är väldigt länsat. Nu så är det några timmar senare och vi sitter i bilen och nu ska vi köra till Helsingborg. Vi kan hämta ut nycklarna 12.30 till 15. Sen ska vi nog äta någonting innan. På väg in på Ikea för vi tänkte äta. Vi har ätit och nu så ska vi försöka hitta till lägenheten. Det gör vi inte. Och sen så skulle man hämta ut nycklarna i någon annan byggnad. Ska vi komma in för första gången? Oj. Okej. Ett paket. Oj. Okej. Så här är... Åh, det är... Där är något konstigt. Jag vet inte vad det är. Titta även. Ja. Så här är... Hallen, köket, mikro på köpet, vardagsrummet. Alltså det var större än vad jag trodde. Men jag sa ju det. Ja. Sen så har vi en jättestor balkong faktiskt. Du, den har ju stått med något på det. Den var jättestor. Fast på skiten alltså. Ja. Vi kan behöva putsa den. Ja. Sen här är ett... sovrum, det är väl det lilla. Ja. Här ska vi ha kontor. Sen så har vi stora sovrummet. Det var så större än jag trodde. Nej, det är inte så jag trodde. Så nice. Vi kan ha sängen så här och så till den här. Ja. Det är skitbra. Så är det, fast kan man ha det. Då sänker där. Ja. Så var det så... Bra. Så kan jag ha mitt sminkbord där kanske. Ja. Så sitter bra där inne. Ja. Sen här antar jag att det är walk-in closeten. Så? Oj. Slash vårt förvaringsutrymme, förråd. Ja, det är nice. Dra inte. Okej, okay. Så den var väldigt mycket större än jag trodde faktiskt. Fan vad nice. Och så toaletten har vi här. Nu ska vi se. Kan vi tända? Och Sebbe. Ja. Det är en sån här grej för som man kan när man duschar. Så man inte behöver bli blöt när man sitter och kissar. Ja, men fan vad gött. Ja. Börja byta om här och till handduken här och där. Ja. Och så vask och sånt. Och så helt nya tvätt och torktumlare och förvaring. Fuck vad nice Sebastian. Ja. Det här var riktigt bra. Och där får vi plats med den horten vi har också. Eller byrån. Fuck vad nice. Vi är väldigt nöjda med lägenheten. Kolla, vi har fått inflyttningsgrejer. Tvål. Och en handduk. Och någon clean guy. 6 månaders rengöring på hela hemmet. Så tror du att man bara har i det här och så vatten och sen så... Ja.
Videopåsa. Oj. Förlåt. Det var ju snällt. Kolla. Skåp. Jättemycket. Det är fan mer förvaring här än i vårt förra skåp. Eller kök. Det är sån riktigt nice ugn. Fast jag vet inte hur den funkar. Nej. Det var inte jag. Åh, kolla kylskåpet. Så, nu har vi hunnit kolla. Varit ute på balkongen. Vi är väldigt nöjda med lägenheten faktiskt. Vi ska ta oss till ICA eller något och så ska vi köpa dricka och lite andra saker som vi kan sätta i kylskåpet så att vi har nu under flytten och så. I get a little bit breathless. My thoughts are too big. Can I get some comfort please? I guess I should have been honest. A break to my heart. It's raining down, baby. I'm like a river that's overflowed. The sooner you know it, the less do we hurt. Let me speak the truth. I know you don't wanna face it. Alltså detta är så jobbigt. Jag är framför det. Jag dör. Nu har vi burit upp alla lådor. Jag är döende. Alltså ni fattar inte hur jobbigt det var. Jag har satt lite här. Katternas leksaker. Lådor, lådor, lådor. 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 Ja. Alltså det var så jävla jobbigt. Fy fan. Detta var bara lådorna som vi hade med oss idag. På onsdag så kommer alla möbler. Ska man bära det? Roligt. Men nu så ska vi börja packa upp grejer i alla fall. Börja med att sätta in glas och så här. Försöka få upp så mycket som möjligt från flyttlådorna. För vi behöver flyttlådorna för vi har mer saker som vi ska packa ner. Och sen här i det lilla sovrummet så ska vi sätta in katternas grejer så att vi kan låsa in dem där på onsdag. Nu har vi ändå packat upp ganska mycket. Jag kan visa er. Här har jag satt lite till misarna. Så. Radion är uppe. Sen här har vi ju garderob. Och så här har vi ändå fått in en del. Här, oj. De fastnar i varandra. Här också. Har vi en del. Sen här har kommit in en grej. Detta är ju då, alltså vi har inget förråd liksom i någon källa eller så. Så detta är liksom vårt förråd. Och i köket har vi ändå fått upp typ alla glas och tallrikar och så. Så här är fullt. Nu har vi väldigt mycket glas. Ja. Och så här ser det ut här. Lite våfflor. Sen har jag satt grejer där det är barnlås så jag kan ta öppna. Jag har barnlås på typ alla lådor så det ska vi ta bort. Vi kan inte hantera det. Men vi känner oss färdiga för idag. Så vi kommer köra hem. Och packa ner mer grejer och sen så kommer vi fortsätta imorgon. God morgon. Idag ska vi börja med att köra lite grejer till tippen. Så vi ska slänga. Sen ska vi packa. Och köra det till Helsingborg. Vi har en ny plan nu. Vi tänker så här att jag och katterna flyttar ner idag. För vi har en luftmadrass som jag kan sova på. Så vi har gett katterna lugnande, eller vad det är. Lugnande låter kanske lite som typ om amfetamin. Eller inte amfetamin. Men, ja, men vi köpte typ sådana här godisbitar med någonting i hos veterinären som man kunde ge katterna när de typ skulle vara med om stressade situationer. Ja, för sen är det hela tiden. Ja, så de har fått det så de ska vara lite lugna. Och vi tänker att det är mindre traumatisk upplevelse för katterna om de får flytta idag. För då får de vänja sig lite.
Och det kommer inte massa skumma människor till denna lägenheten när de är där. Och bara tar allting och ja. Det räckte med att vara så i måndag liksom, och pappa kommer ju bara ut allting och vara fast i sovrummet. Ja, så vi tänker det är bättre att vi flyttar det idag. Så vi ska ha med dem och så ska vi packa om lite. Men nu ska vi kolla källaren, om vi har någonting i förrådet som vi ska slänga. Och sen ska vi åka till tippen och slänga lite grejer. Nu har vi Selma här. Vi har fyllt här. Och där är Siri sen. Hej! De är jätterädda. Men nu ska vi köra till Helsingborg. Nu är vi framme i lägenheten. Sebbe ska bara gå och hämta kattlådan. Så ska vi släppa ut dem. Siri hade panik. Så vi var tvungna att stanna. Så fick jag ha henne i knäet. Alltså buren i knäet. För hon satt ju där bak först. Men hon vill inte vara där själv. Selma har det gått bra med. Hon har inte sagt någonting. Vänta Selma, vänta. Så. Så. Var är ni? Ja, det är en låda. Här ska vi bo. Är dina saker här, Selma? Konstigt. Kom. Jo. Det är din låda. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Vi ska bo här nu. Nej, ni får vara inne tills vi har bytt in grejerna. Så, här ska jag sova. I natt. Vi har varit en runda på ICA bara. För vi glömde kattmat hemma. Vi fick köpa en liten påse. Den här köpte vi. Se om de tycker om det. Alltså kolla badrumsskåpet. Det är så stort. Detta är typ alla hudvårdsprodukter jag äger. Och de får plats på 1,5 hylla. Så Sebbe får till och med den hel hylla här. Så jävla nice. Nu har vår mat kommit. Vi beställde på Fedora. Ja. Ja. Vad heter restaurangen då? Vad heter restaurangen? Hook on Fire. Hook on Fire. Kanske är mer intressant än att det var på Fedora. Ja. Det säger inte mycket. Ja men Sebastian, vi har inte sånt i Ljungby på många ställen. Jo, då har vi. Ja, på en pizzeria typ. Oh. Ja. Så vi har lite olika. Sebbe tog 3 små rätter. Jag tog ris. Du fick sådana också. Jag tog ris och sen någon sån här rock med grönsaker och cashewnötter. Så har vi lite räkor och kyckling tror jag. Och currysås. Nu har Sebbe kört hem. Jag ska ju sova här själv i natt med misarna. Sen så kör de hemifrån imorgon vid 8. Vi ska ju få hjälp av en flyttfirma. Och kommer hit och ja. Så får vi våra möbler så att man kan börja packa upp allting på riktigt. För vissa saker ska ju vara i förvaringen som vi har i andra lägenheter just nu. Detta får faktiskt vara allting för denna vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Ni får ha det så jättebra så ses vi i nästa video. Hejdå!